Det luktar bröd och blues. Jag känner så trist och gråt. Tror jag behöver ditt stöd. Jag känns det. Ja, för ingen är så unik som Mia Bester Carter. Jag är även allvarligt. De är tvillingar och kan inte sluta bråka. Det är ju det vi bråkar om. Bröd och blues. Dubbel, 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 så kul. Jag är sjukt trött på att de måste göra allting som jag gör. Ha samma kläder som jag har på mig. Ducker, gå och byt korta. Härmar precis allt jag säger. Men skämtar du med mig? Svanakopita. Jag känns det. Jag är även dubbel, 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 så kul. Du vet inte ens vad svanakopita är. Vilket tydligen får mig att vilja dansa. Får mig att vilja dansa. Bröd och blues. Och luktar i armhåla. Luktar i armhåla. Jag är även shit. Kotlett med bönor och äppelsås. Dubbel, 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 så kul. Du är en skateboard-kommentars-skälande tjuv som inviterar allt jag säger. Spanakopita-ätande. Ursäkta, repetera tack. Spanakopita-ätande. Ursäkta, det är min focaccia. Jag känns det. Den här baguetten är grymt god alltså. Jesus Amalia, vilket bröd. Det är det sköna ljudet från Ravens Home på Disney Channel.